Välkomna till snabbkursen på farfars fars tid utav Norstedts. Man skulle ju bra gärna vilja veta vem det är som äger den här kåken och när de bodde i de här rummen på insidan. Med moraklocka och spinnrock och det hela. Och är det så att man vill se extra mycket på någon bild så är det bara att pausa. Och då kan man ju kolla på den så att säga. Och ni andra, ni bara hänger på. Tänk om det var någon som hade rullbandet så att man kunde få veta vem det var som bodde i den här kåken, alltså den här stora fastigheten vi såg här, va? Och vem som spann på den rocken, ja, det kanske man inte får veta, men det är väldigt viktigt att någon spann, annars blir det ju inga kläder. Och det är bra att den killen till höger här har gått i skolan och fått en studentkeps på sig, det är ju jättebra. Man markerar ju det genom att han håller i en sån där bok där. Vi väva, sjunger man ju i tältprojektet, och det gör ju den här kvinnan, annars blir det inga kläder alls, inga tyger alls. Och vill man gå till handla så får man gå till affären, va? Till handlaren här. Sjökvisten kanske, eller något annat. Något Ica Maxi finns det ju inte. Gott om gräs på taket emellertid. Och häst och vagn, det är det som gäller. För alla utom för de här som har köpt en bil. Som de har åkt ner för den här granna backen på. Undrar vad det är för gata det här. Och framförallt, den här killen har en cykel. Dömaren tåget sa man ju också förr i tiden. Och då var det ju Oskar den andres bror. Han ansågs lite korkad och han fick namnge ett lok. August hette han, tror jag. Han var korkad. Dömaren tog. Eller så var det segelbåt som hände. Men även gatlykta. Och vad är det här för brandmän? Var håller de hus? Var är deras brandstation någonstans? Ingen vet. Skulle man vilja veta, va? Och varför allt? Vad sysslar de med här? Och i vilken stad är de? Ja, skriv gärna ner svaren. Här, nu var det slut på Norstedts bildband. Och tänk om man hittar ljudbandet någon gång. Det hade varit något.